Hej, idag ska vi snacka om det här, fast för 1000 år sedan. Jag heter Kjell Nolander och idag så har jag på mig kläder som jag har tolkat utifrån grav 507. Det var en grav som grävdes ut av Hjalmar Stolpe, killen med de snygga mustascherna på slutet av 1800-talet någon gång, ute på Birka, Björka. Idag så ska vi titta på några olika föremål från den här graven. Såklart inte originalföremålen, för de finns ju på Historiska och ja, det är stängt just nu. Utan istället ska vi titta på några kopior som jag har gjort och låtit göra. För jag är så här historisk återskapare. Det är en hobby som går ut på att vi leker olika historiska perioder. Så man ser upp kläderna, man gör prylarna, lagar maten, träffas och försöker leva lite som på den tiden. Martin! Vem är du? Ja, det undrar jag ofta. Men jag är arkeolog, så att jag brukar säga att jag behöver inte kunna läsa, jag behöver bara kunna gräva. Martin, vad är det här? Ja, det kan man undra. Vad ska man gräva för gropar med den här lilla spaden? Det här är ett av de toalettbestyr som man har med sig som en riktigt sofistikerad vikingetida dam. Man måste ha en pincett för ögonbrynen, man måste ha en liten sax eller sisare som man kan klippa håret med och göra andra hushållssysslor med. Så måste man ha en örontops. Det är den här man rengör öronen med, därför att skandinaverna, de är noga med hygienen. Det är sånt där som folk utomlands reagerar på, att de är väldigt fina i kanten och rengör sig ordentligt. Och det är kul, men det jag tycker är riktigt fascinerande är den här bilderna på den. Du har en bild av en högättad dam i en vacker klädnad som håller fram ett dryckeshorn här. Vi vet inte om det är någon allmän aristokratisk tant eller om det är en gudinna vi ska föreställa. Det är svårt att säga. Man avbildar gudinnorna som om de vore vanliga aristokratiska tanter. På andra sidan har vi ett fantastiskt djur. Det ser ut som det skulle kunna vara Fenrisulven eller något sånt där. Kanske en bild som påminner om att Ragnarök är på gång. Och i änden här på handtaget så ser vi ett huvud som ser lite grann ut som Musse Pigg med två så runda öron. Det är typiskt den här tidens konst. Och en grej som jag tycker gör det här extra fint är att hon har använt den så länge så att hon var tvungen att reparera den och borra ett hål genom handtaget och sätta den här ringen. För att från början så satt ringen i en ögla här uppe som var gjuten utav den första konsthantverkaren. De har så gått med det här föremålet dinglande i sina kläder varenda dag i 10-15 år tills öglan har slitits ut. Och så har vi fått lämna in den till en hantverkare som har kunnat reparera den. Sen den här lilla tärningen här med de avkapade hörnen, den är suverän. Den återkommer också gång på gång på gång i Birka i alla möjliga sammanhang. Och den verkar ha någonting att göra med alltså en person som är trovärdig ekonomiskt. Det finns viktlod som har samma form som den här, där man väger på små balansvågar liksom. Små bitar av arabiska silvermynt, så har man viktlod som har precis den här formen. Men vad häftigt, det hade jag ingen aning om. Och sen funderar jag på, vad är det här? Ja, det här brukar vi kalla för en dräktnål. Vi vet ju inte precis hur de alltid används eftersom textilien inte brukar vara bevarade. Men jag tror att det funkar så att du sätter en garnpåt i öglan här, sticker den genom din mantel eller ett annat plagg och sen så surrar du fast garnpåten kring andra änden och gör en liten knut. Så att den fungerar som en säkerhetsnål minus bygeln liksom. Och jag tänker att innan silvertejp kom och förändrade världen så verkar det som att man har lagat saker väldigt mycket. Och det förvånar mig lite, för jag tänker att det här är guld och silver, man skulle kunna smälta ner det. Precis som du har återskapat den här så har den ursprungliga öglan i utsliten. Man har satt i en ögla utav silvertråd och gjort en ny ögla så du kan fortsätta använda den. Gamla föremål är viktiga. Jag tror inte att de är så gamla så att de är efter om man mamma eller mormor, men däremot så representerar de kanske samma sak som en vixelring. Om jag sliter ut en vixelring så smälter jag inte ner den gärna. Utan jag fortsätter ju bära den. Liksom. Och det är också intressant att de här föremålen väljer familjen ut när den här damen ska begravas. De här är förknippade starkt med henne. Det är inte så att man kan lägga vantarna på vad som helst, utan en del grejer ska vara med som hör till den här personen. Ja, men vad häftigt! Tack så jättemycket för att ni tittade och tack Martin. Vill man titta lite mer och gräva ner sig i sådana här nördiga små vikingaföremål, då kan man kolla på Historiska museets databas. Har du något mer tips Martin? Nej, men det är ett bra ställe. Det är en av Nordens största samlingar, för du tröttnar inte i första taget. Det finns hundratusentals föremål. Det finns väldigt mycket prylar. Så där kan man kika. Tack för att ni tittade.